Välkommen till Sävar kyrka och gläntan. Tredje söndagen i advent. Bana väg för Herren. Bana väg för Herren, gör han stiga raka. Vad betyder det? Tänk att det betyder ju att röja undan det som är hinder eller svårigheter. Det som gör att adventet inte blir som det skulle kunna bli. Det finns en berättelse om att folk kom till Jesus med barn för att han skulle röra vid dem. Men att lärjungarna visade bort dem. Och då sa Jesus, hindra dem inte. Låt barnen komma till mig. Då tänker jag att jag har inte riktigt sett det. Det var en vän som påminde om det. Alltså hindra dem inte. Och då tänker jag att det finns ju både en personlig sida utav det som handlar om att men vad är hinder i mitt liv? Och då tänker jag att det kanske både handlar om att hitta den där inre rösten och drivkraften och följa den. Men också röja undan sånt som gör att jag inte gör det eller som gör att jag inte släpper sargen. Jag tror också att det finns en sida i kyrkans liv där vi också kan hindra folk. Jag tänker att ibland så blir det somliga saker som blir för viktiga så att ärendet går förlorat. Jag tänker att på samma sätt som Jesus sa det till lärjungarna så säger han det till oss också. Hindra dem inte. För att det finns någonting som är för viktigt för att låta det gå förlorat. Johannes döparen är ju den som är vägröjaren. Han är den som banar väg för Jesus och det som ska komma. Jag tänker att röja väg är ju någonting som handlar om att bryta upp från det som har varit. Han säger ju, han är ju en radikal man. Han säger ju att det där som ni gör nu, det håller inte, det duger inte. Han kallar dem till och med huggormsyngel, de som inte är beredda att bryta upp. Och jag tänker att vi får utmaningen att bryta upp från det som har varit hinder för att söka ett bättre och sannare liv. Och då kanske det handlar mer om att byta i lite radikalare bemärkelse än bara att ömsa något lite utav vårt skinn. Han är också ganska praktisk. Då det kom soldater till honom så säger han ju inte till dem, ja, men ni får sluta med det ni håller på med. Men han säger, ni får inte tvinga till er med våld eller hot pengar utav folk. Alltså, gör det ni gör men hitta ett annat sätt att göra det på. Utnyttja inte folk. Det finns en bön som heter sinnesrobönen. Och den är, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Men den andra bönen tänker jag att vi får be idag. Ge mig också modet att förändra det jag kan. Amen.